Vad håller ni på med? Ja, inte fan ligger man och sover halva dagen om man är en riktig ägare. Klockan är 16:30. Leif, du blir inte sur för det där med quizet igår. Hör du, den där lilla boken du har med dig i din handväska, det är väl ingenting man håller på att lära sig om man är riktig ägare. Då är det praktiken som gäller, och i praktiken skulle inte ha en chans mot mig, det kan jag säga. Ja, men Leif, kom på något annat vi kan tävla i då. Okej då, egentligen är det bara för riktiga vildmarksmän, men vi får ta med hon ner till jaktbanan, Bill. Jaktbanan, vad? Ska hon få se på ett och annat. Oj, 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 Helin. Nu är jag nog rädd att du har tagit vatten över skallen. Kom. Vad ska vi se? Men vad är det här för något? Ja, det är min och Leifs jaktbana. Mitt rekord ligger på 1 minut och 3 sekunder och Leifs på 54 sekunder blankt. Ja, du har väl aldrig sett en riktig jaktbana förut. Säg och lära, Elin. Ja, är du redo, Leif? Kör, Billy! 3, 2, 1, kör! Jaha, Leif, du slog ditt gamla rekord med 2 sekunder. Grattis. Vad säger du nu då, lille stockholmare?